Överste prästens hus här uppe inne på innergården här, så brann en kolhåll. Vill du följa med och träffa intressanta och spännande personer som med sitt liv och engagemang inspirerar, sprider glädje och hopp? Ja, då är serien Kanal 10 hälsar på något för dig. Det första av fem program sänds 4 juni klockan 21.30. Då berättar Lars Wangby om en modell av Jerusalem på Jesu tid. Och det handlar mycket om vad som hände under påskveckan. Jag tänkte texterna, har de förändrats? I det andra programmet träffar vi Håkan Lind och han berättar om sitt liv från ateist till sångevangelist. Musik är Johan Drejares stora passion i livet och honom träffar vi i det tredje programmet. Som ledare måste... Mattias Lindqvist är körledare för gospelkören Trinity. Många av körmedlemmarna har varit med sedan starten och de tänker inte sluta. Så det blir kanske en seniorkör till slut. I det femte programmet träffar vi Bengt Ivansson, en man med många järn i elden. Och ett av dem är hans engagemang i ett skolprojekt i Kampala i Uganda. Med ett riktigt skolkök. Så att, många intressanta program att se fram emot. Kanal 10 hälsar på. En serie för dig som vill bli inspirerad.